och välkomna till kökets middag. Idag så ska vi laga någonting som är frasigt och kryddigt och supergott. En liten twist på en vardagsklassiker. Ska nämligen steka torsk som blir frasig och krispig med panko, men som panerats med lite curry innan. Och till det så ska jag servera en underbar hemkokt mango chutney. Häng med! Mango-chutney så har jag ju förutom mango så är det då vinäger och socker och de två balanserar varandra fint. Och sen så är det då chili flakes, där är vitlök och ingefära och garam masala. Och garam masala är en indisk krydda som egentligen är en kryddblandning. Och den innehåller ofta spiskummin och koriander och kanel och lite andra kryddor. Och just de tycker jag är härliga i en mango-chutney och det är därför jag har valt att ha i garam masala. Och då slipper man också hålla på med massa små kryddmått av olika kryddor. Nu ska jag fortsätta med fina fisken och idag så är den en torskfilé. Och torsk tycker jag är jättehärligt att panera och steka och det kommer jag göra idag med en dubbelpanering. Och det är två speciella saker med den dubbelpaneringen. Ett, det är att först och främst den är ett kryddat mjöl som jag kommer att krydda upp med härliga indiska smaker. Och sen så kommer jag vända den i ägg som man brukar göra och sen kommer jag vända den i panko. Och pankos rödbröd är inte som vanligt ströbröd för det är nämligen större flingor och fluffigare så att det blir en mycket krispigare torsk och det tycker jag är jättegott. Idag så har jag i det här mjölet lite spiskummin, curry och vitlökspulver för jag tycker det ger en härlig indisk smak till den här fisken. Men rent generellt kan man säga att det är ett väldigt enkelt och bra tips för att då göra fisken ännu mer smakrik. Och det gäller inte bara fisk utan egentligen allt man panerar kan man göra så här med. Nu doftar det underbart av de här kryddorna som fisken är panerad i. De märks extra tydligt när man har gått i pannan och får steka med dem med smöret och oljan som jag steker den här fisken med. Och när den har stekt färdigt och blivit så där frasig och gyllene och fin så lägger jag upp den på trippelt hushållspapper. Och det är helt enkelt för att om man inte gör det så blir fisken soggig igen under till och det vill vi inte utan vi vill behålla det här liksom fraset. Och sen så nu börjar mango-chutneyn också bli färdig och den är så här tjock. Och nästan, vad ska man säga, ja, men siltad helt enkelt. Och sen så har den här härliga syran och sötman och fruktigheten som kommer att bli väldigt god till den här frasiga, kryddiga fisken. Frasig currystekt torsk som kommer med en hemkokt mango chutney och med lite yoghurt som ger krämighet, sockerärta för lite extra crunch och så lite örtiga korianderblad på toppen. Visst låter det helt fantastiskt och den här rätten hittar ni såklart receptet på köket.se. Testa och njut säger jag bara. Och imorgon så kommer Siri Baje hit och hon kommer att laga en kikärtsrätt med chimichurri. Missa inte det. Hej då!